Hej och välkomna! Jättekul att se så många här idag, denna fina vinterdag när vi ska inviga den här utställningen här på Stora torget. United Buddy Bears The Minis, som ni säkert har gått runt och kikat på. 108 stycken är de. Och varför de är här, vilket budskap de för med sig och så vidare kommer ni att få lära er under den här invigningsceremonin som vi ska ha här nu en liten stund. Detta är en världsutställning som Borås stad tillsammans med näringslivet i Borås genom Borås Borås AB presenterar gemensamt. Tillsammans med samarrangören Borås City och en mängd andra partners så har den här utställningen möjliggjorts att komma till Borås. Utställningens budskap är ökad förståelse för olika kulturer och ökad gemenskap. Och det tycker vi passar väldigt fint just till jul. Den här utställningen kommer att finnas här till den 2 januari. Då kan man komma hit och titta. Kanske till och med klappa lite på björnarna. Man kommer även kunna köpa björnsouvenirer i den här julborden. De kostar 20 kronor, eller man får betala precis hur mycket man vill. Och det är klart, det går till välgörande ändamål. Så har man möjlighet att betala mer så är det bara bra. Allt överskott här kommer att gå till BRIS och till Frälsningsarmén på de här. Så att det är väldigt behjärtansvärda ändamål. Med detta vill Borås stad i samarbete med näringslivet i Borås och Borås Borås AB önska alla en trevlig adventshelg och en riktigt god jul. Och så hoppas att ni njuter av den här dagen. And I would like to say a very warm welcome to everyone who came here today to celebrate the opening of the United Buddy Bears. The Buddy Bears are welcoming you like this. And my husband and I, we are the so-called parents of the United Buddy Bears. So all these bears you're seeing here are our children who are welcoming you today. And I want to thank as well for the very nice welcome we got here in Sweden. We landed at the airport an hour ago and there was a big signage at the baggage claim showing the exhibition. And when we came the big road here, there was another big sign telling about the exhibition. This was a welcome we never had yet with so many exhibitions at all at the airport. We were welcomed like this. A big thank you for this. Eva säger att hon och hennes man Klaus känner sig liksom föräldrar för alla de här björnarna. Det är deras barn, säger hon, som står och välkomnar er. Och de är också väldigt glada och tacksamma för välkomnandet de fick på flygplatsen. För där var det stora affischer om den här utställningen. Och så har det aldrig varit på något annat ställe där utställningen har varit. These bears are representing different countries and they are standing hand in hand, and I think we all are dreaming the same dream that people from all over the world should stand hand in hand as the bears two in the circle, and so they are just a reminder of our dream and that's the first message they're carrying. Ett av budskapen som björnarna för med sig, det är det här att de står hand i hand, och det är att alla människor runt om i världen ska kunna göra det och möta varandra och gå hand i hand och ha förståelse för varandra. But at the same time they're carrying another story as well, because each bear is painted by an artist originally coming from the country the bear represents. All these artists came to Berlin in 2002-2003 to do the artwork, and they did the artwork with all their heart to express something about the countries the bear represents. And so having a closer look you learn a lot of things about the different countries, and the more you know about a country the more you get understanding for people coming from these countries. And I hope that a lot of school children will visit the exhibition as well, so that they get this way of thinking from the beginning. Varje björn är målad av en konstnär från sitt land. De kom till Berlin och gjorde det. Och Eva menar på att om man tittar närmare på varje björn så lär man sig något nytt om det landet som björnen representerar. Då får man också ökad förståelse för andra länder och andra kulturer. And speaking of children,
What we are aiming to is with all the activities of the Buddy Bears, we collect money for children in need, and up till now we were able to raise more than 1.9 million euro for children's organizations. And what's going on here, we heard a lot about it, and we are very grateful that you are all so active caring about the children here as well, and somebody else will tell you more. And so I would like to express a big thank you for people having organized the exhibition here. We were expecting snow here in Sweden, and so we've got a little ice bear to say thank you. And the first one goes to the city of Borås with a representative, and so we say a big thank you to the city of Borås for the help they gave to us. We say a big thank you to the city of Borås for the help they gave to us. And the second thank you goes to Frida, and a big thank you to you as well, and the ice bears for you. Please spread the message to other people that it's not only colorful bears, that these bears are carrying a message, and what I just told you, please spread this message as well. Thank you so much. There are people dying, and it's time to lend a hand to life, its greatest gift of all. We can go on pretending day by day that somewhere we'll soon make a change. We are all a part of God's great big family, and true, you know, love is all we need. We are the world, we are the children, we are the ones who make a brighter day, so let's start giving. Som står här, de kommer ju stå här till den 2 januari, så ni har gott om tid på er att kika på dem. Sen åker de vidare, men en björn kommer att stanna kvar, och det är en lite större björn som är målad av street art konstnären Shai Dahan. Shai, you've been painting the big bear. Are you happy with it? I'm very, very happy, and I think most importantly, I hope that the city is happy, because after all it is for the city, so that's the most important. Shai säger att han är nöjd med björnen, men mest av allt så hoppas han att ni ska vara nöjda, för den är ju faktiskt till er. Nu har det blivit dags att avtäcka björnen, och det har vi körmedlemmar som ska göra. Där är den! Wow! Snygg! Very, very beautiful. Oh, thank you very much. What were your thoughts when you painted it? Well, being that it's a part of the Swedish culture, and being in Borås, especially as somebody who moved here from the U.S., I wanted to kind of portray both my culture and my new culture, Swedish culture, into one thing. So, being from a street art background, the bottom tends to kind of have a very messy and colorful side to it. And then the top part is the very recognizable Dalahäst patterns. It's a very recognizable thing all around the world as being a Swedish culture thing. So I think it's quite beautiful to be able to grab that together. Shai säger att han har försökt att förena både den kulturen han kommer från, USA och New
York med det svenska, och han är ju street art konstnär, så nederdelen, den är lite liksom, det rinner och lite kladdigt och sådär, och sen upp till så är det här klassiska dalamotivet som många kanske förknippar med just Dalarna, men som också förknippas med Sverige som helhet, så det ville han få fram där. Och det lilla hjärtat då för kärleksbudskapet på björnen och för hans kärlek till staden Borås. Och stadens vägnar så vill vi ju självklart skicka med de här som har fått, så att vi får låna den här fantastiskt fina utställningen. Så Herr und Frau Herrlich. Det här är en officiell gåva från oss som ett minne. I hope we always remind you of Borås and your wellness. Okay, thank you. Thank you very much. We always will remember Borås like that. It's really standing our office in a very special place. Thank you. Tusen tack. Vi har BRIS, Barnens rätt i samhället, och vi har Frälsningsarmén här i Borås som varje vecka delar ut matkassar till familjer. Och det är hit överskottet går. Om ni går och gör ett björnquiz, kostar 20 kronor, eller om ni vill lägga mer, så går det allting oavkortat till de här två organisationerna. Dina handlar i Boden, överskottet går över till de här delen. Så låt oss här nu i Borås under den här månaden hjälpa till att hjälpa. Så symbol för här, för Borås, så samlar vi. Och till Frälsningsarmén. Thanks again, guys. Take care. Woman. Oh, take care. Yeah, absolutely. Later, we have to take some pictures with your bear this morning. Thank you. Okay. Yeah. Thank you.
vissa var på den. En person som ändrar din tonkont. Försäljning som är snabba och precis.